Men hej på dig och hjärtligt välkommen till den här dagen som kommer att vara en introduktion till 3D-tekniker i Unity. Unity är ett, en spelmotor som vi kan använda för att skapa både spel i 2D och spel i 3D. och Nu har vi kommit fram till att fokusera lite mer på 3D-delen av Unity. Som du kanske anar så en stor del av just 3D-spel är olika sätt att kunna skjuta på saker och ting. Så det är lite det som vi kommer att syssla med idag. Vi kommer att ha lite grann av fokus på hur vi skjuter på saker och ting. Skjuta är ju en ganska grundläggande sak i väldigt många olika spel så det vi kommer att göra är att vi börjar med att göra ett enkelt plan med ett litet bord med några burkar på. Och Sen ska vi skjuta ner burkarna ifrån bordet. Det involverar att vi sätter en, skapar en så kallad Ray mellan oss själva och där vi försöker att träffa. Och där vi då har träffats ska vi då lägga en kraft på den punkten så att säga som vi har träffat. Ge den punkten en kraft i så att säga kulans riktning och på det sättet skjuta ner burkarna ifrån hyllan. Sen kommer vi att lägga på en så kallad line renderer på det där för att kunna se visuellt var någonstans vi skjuter någonstans. Vi kommer då skjuta laserstrålar med våran line renderer. Efter det där så tänkte jag vi tar och uh, gör om lite grann. Vi använder mycket av de samma teknikerna istället för att uh, göra en liten tråkig burk så ska vi hoppa in i uh, 3 d programmet Blender för att göra en uh, kanon och den här kanonen ska rotera ovanför en verklig värld tänker jag mig och uh, den här kanonen ska kunna skjuta skjuta skott och sånt där också. Jag ska kunna skjuta på kanonen och kanonen ska kunna skjuta på mig och kanonen ska kunna plocka ner min hälsa också tänkte jag. Så lite sådana där saker är det vi kommer att hålla på med idag. Så fokus på att skjuta saker och ting och i Unity realiserar vi det med att göra en Ray eller att visualisera en stråle med hjälp av en line renderer så det är det som vi kommer då syssla med idag. Nu kör vi!